Hej. Ja, men du kan väl stanna över kvällen åtminstone. Mamma skulle bli jättearg om hon visste att jag var här. Du får väl göra vad du vill. Får du göra vad du vill? Din morfar är död. Han dog för 20 år sedan. Men han är dog på riktigt idag. Hej, vi har inte hälsat, va? Henrik. Hej. Lo. Du, hur är läget med Lo egentligen? Ibland så är hon liksom lite... knäpp. Är det konstigt om jag tycker om henne? Jag tycker du är fin som kan se förbi hennes kantighet. Du ser rätt bra ut. Visst blev han fin? Vem är Tom egentligen? Jag vet inte, men han verkar inte kunna någonting. Han kommer ju inte särskilt högt upp i luften. Jag är inte bra på nå. Jo, och vi kommer snart på det. Hur känner ni varandra? Mm. Jag tror att han är min nya morfar. Vad ska jag göra nu? Jag hade ju bara varit Yngve och jag. Att sjukanmäla ett barn man inte ens känner för att umgås med honom, det är ju helt perverst ju. Är du kär i mig? Snälla, var inte det. Jag klarar inte riktigt av det ansvaret just nu. Jag går och ser om jag hittar en bra bok. Skål. Vad dricker ni? Campari soda.